folk, är det inte helt lätt att liksom bara summera en karriär så här rakt upp och ner. Men vad, nu när liksom sista matchen är nära, vad poppar liksom upp i huvudet som dina liksom främsta minnen som spelare? Man har ändå tänkt lite grann på det under den här tiden nu sedan jag har bestämt mig. Och man blickar kanske mycket tillbaka även till när man började spela fotboll och vad man hade för kärlek till sporten redan där. Vad man lärde sig när man var liten. Och sen den resa man har gjort. Och sen såklart att jag ändå har fått representera Sverige i så pass många landskamper också. Är såklart en fin bild att bära med sig. Och sen såklart det som ligger nära nu i minnet är också cupfinalen som jag fick vara med och uppleva och det firandet som blev på det. Så att, ja. Vi spelade in den här intervjun dagen innan Piteå-matchen och på morgonmötet i morse så var det en liten överraskningsavtackning för dig med lite nostalgiska, det var hälsningar från gamla spelare och ledare och även från laget själva. Vad vill du berätta? Vill du berätta hur den stunden var? Ja, jag var inte riktigt förberedd på den och hade liksom ingen aning om det heller. Men det var såklart jättefint och när det blir verkligen påtagligt när det kommer från hjärtat, från folk som man har varit nära under hela karriären så berör det verkligen mig. Och det är kanske ingenting man reflekterar och tänker på själv som spelare heller, utan det var väldigt fint och jag är jättetacksam att de hade tagit sig tid att göra det för mig. Det är ju såklart att oavsett spelare eller ledare i vilket skede av karriären det har varit så har de ju betytt någonting för mig och jag skulle säga att allt kändes väldigt, väldigt fint. När du skrev på Bayern så hade du kommit in med ganska klara direktiv om vad liksom uppdraget var att ta upp Bayern till damallsvenskan och jobba för att klubben ska slåss i toppen. Hur ser du på liksom din gärning här i Bayern? Ja, men den var väldigt klar och jag hade ju ett möte med Johan och Marcus och det var en tydlig målbild hur man ville utveckla klubben och verksamheten på några år. Och jag har varit väldigt inspirerad och var med på den resan. Och såklart så känns det ju extra härligt att ha varit med och bidragit till det här cupguldet nu som vi vann. Och även den framgången och utvecklingen som har skett på 3,5 år. Det är stor skillnad på vart man är idag kontra vart man var den dagen jag gjorde min första träning här. Du nämnde cupfinalen. Jag vet, när jag tänker tillbaka själv så var Alice ganska tydlig med att hon ville ha hjälp med att lyfta den där bucklan efter matchen. Hur var det att liksom få vara med om den stunden och den dagen som följde? Ja, det var fint att hon också kände så att hon ville ha både med mig och Ellen att lyfta den bucklan, vi som hade varit med från när det började liksom, den här resan tillsammans med Pablo. Det var häftigt och jag har ju vunnit cupen 2 gånger tidigare. Men det typen av firande går inte att jämföra med det vi fick uppleva där den 6 juni. Så att, det var superhäftigt. Hur ser du på den liksom, damfotbollen i stort? Hur ser du på den liksom, bransch eller sport du klev in i när du började karriären kontra den som du lämnar nu med liksom den snabba utveckling som sker där ute? Om damfotbollen inte såg ut som den gjorde när jag var liten så drömde man ändå om att en dag bli fotbollsproffs. Vilket jag också har kunnat få vara. Och jag drömde om att spela i landslaget. Men det är såklart, det ser helt annorlunda ut idag kontra det gjorde när jag spelade i diverse damlag eller mina första år i damallsvenskan också. Utvecklingen har ändå gått framåt från att folk kanske hade ett par skor i bidrag till att de flesta nu faktiskt kan vara heltidsanställda. Så att, det är en jättehäftig utveckling som har skett, men det kan fortfarande bli mycket, mycket bättre. Specifikt kanske här i Sverige när vi ser att det sker stor utveckling ute i Europa. Jag hoppas att de svenska klubbarna kan ta efter det också. Men det är härligt att se att unga damfotbollsspelare verkligen kan drömma om ett sånt proffsliv som man förtjänar. Vad är du mest stolt över med din karriär?
lite som jag nämnde tidigare, att jag hade en dröm om den här typen av liv och att jag ändå har uppnått det. Som en liten flicka så drömde jag om att spela i landslaget och det fick jag uppleva också. Det är inte alla som får göra, så att det är jag väldigt stolt och tacksam över. Vad kommer du sakna mest med livet som fotbollsspelare? Gemenskapen skulle jag säga. Att tillhöra en så tajt grupp som man ändå gör. Dels på planen, sen i omklädningsrummet och liksom hela den biten. Man blir väldigt tajt och man backar varandra. Jag kommer sakna att få ut min aggression eller liksom den... Ja, jag vet inte hur jag ska hitta den på något annat sätt. Att liksom, dels de känslorna man känner när man tråkigt nog förlorar eller vinner. Det kommer man nog inte hitta på något annat sätt. Så att, det kommer jag verkligen sakna. Vad kommer du sakna minst då? Jag vet inte faktiskt. Kanske liksom att... vara uppbunden och inte kunna vara så flexibel och spontan som man har kunnat vara nu i x antal år. Så den friheten kanske kommer bli lite skön i alla fall. Vad väntar härnäst då för din del, liksom, kommande tiden? Vi får se. Jag har ju nu peppar att jag inte har någon typ av skada. Liksom så har jag ju sagt att jag är sugen på att springa något halvmaraton eller så. Och det som är här i Stockholm är ju i september, så vi får se om jag antar den utmaningen eller inte. Om man tänker den civila karriären då, hur ser du på att eventuellt liksom jobba inom fotbollen på ett eller annat vis? Skulle du ha frågat mig för några år sedan så hade jag nog sagt blankt nej till det, för då hade jag liksom inget sug eller så. Men ju närmare jag har kommit mitt avslut nu, liksom aktiva som spelare, så har jag kanske börjat tänka lite grann i andra banor och är mer öppen för det. Så att vi får se vad som händer, om det blir någon sån fråga. Hur var det att ha Hammarby som, liksom, om man tänker det som en slutstation, men din sista tid som spelare, hur var det att liksom få vara i Hammarby? Det bästa, alltså verkligen. Det finns ingen annan klubb här i Sverige som kan mäta sig på det jag har fått vara med om. Så det är jag jättetacksam och det är verkligen det bästa avslutet jag kunde få. Hur ser du på fortsättningen då, den hösten? Hösten som stundar här, vad tror du liksom om... Ja, hur ser du på förutsättningarna att liksom vara med och tampas in i det sista? Vi har ju skapat oss ett jättefint och bra läge. Så som det ser ut nu, skulle vi ta 3 poäng imorgon också så är det ju ännu bättre. Och sen är det ju 9 matcher under hösten. Så att det ser ju bra ut. Så att, jag hoppas att de ska klara det hela vägen och ta det SM-guldet som man önskar. Så jag kommer vara den största supporten på läktaren i höst.